Alltså det målet, men det känns fett bra att alltid så bara dunka på med musik i början av ett videoklipp. Alltså innan man börjar spela en video. Man får någon energi, man får såhär, man får feeling, man får såhär. Jag vet inte, alltså jag hade feeling innan också. Men det är såhär nice liksom, man bara alltid dunka lite musik. Så det är fett nice, kommentera i kommentarsfältet vilken låt jag ska dunka nästa gång i videon. I början såhär, king är du, king jag vänner. Första hand har tagit på den 5 minuter, jag ska gå in där. Ah men god folk, välkommen till en helt ny video. Idag sitter jag här i min Idag sitter jag här i min badrock eller morgonrock eller vad fan är det? Det är typ så här, jag undrar vad fan det är för material. Jag tror det är typ så här handduksmaterial. Ingen aning. Jag älskar morgonrock. Det är nice, det är nice, det är nice. Jag har alltid på morgonrock. Jag vet inte vad det är, men alltså jag alltså är det okej med att sitta här idag? Vi kör. Alltså vem fuck, alltså helt där, vem fan bryr sig? I alla fall välkommen till en helt ny video. Jävligt kul att ha just det här och kolla på videon. Nice, nice. Vad händer? Ingen aning. Vi är inne på youtube.com och grejen är så här. Igår fick jag en video skickad till mig och jag bara what the fuck. Det var alltså, det var fett rolig. Och jag har sett hela videon, så vi ska kolla på det. Jag kollade bara typ 20 sekunder. Och av de där 20 sekunderna jag bara nej, jag pausar här. Och så tänker jag spelar in en video imorgon, så har jag med den i videon imorgon. Den är sjuk, den är sjuk. Så idag och tag ska vi kolla på era videoklipp. Och ni vet vad ni ska göra om jag ska kolla in just din kanal. Det är bara kommentera i kommentarsfältet på hejsan, vi kollar jättegärna i min kanal till nästa video. Så ska jag försöka göra det, alltså till nästa kolla på era videoklipp. Förstår ni vad jag menar? King det. All right, så jag ska visa den här videon då, som jag fick skicka till mig igår. Alltså den, nice. Så här hittar jag videon då, och den heter liksom träffa och sen colon Sampe V2. Jag vet inte fan alltså, men den här videon är en parodi av mig liksom. Och jag vet inte, om ni ser på thumbnailen så är det när jag langar en bicka och det är en Nocco och det är Hellkiss. Och alla de där tre grejerna diggar jag. Så det är, okej. Han grabben har koll, all right. Kör vi. Ta full screen. Idag ska vi träffa Sampe V2. Vi är här ute i skogen nu där vi har fått info om att Sampe V2 bör befinna sig. Så vi ska nu gå omkring och leta lite och se om han är här i krokarna. Oh my god. Vänta, är det där Sampe V2? Sampe? Åh men tjena! Nej! Här slutade jag kolla ungefär igår, jag bara jag måste spara till videon idag. Till det står, okej, ålder Sampe, namn Sampe V2, ålder 17, hobby Nocco spela CS, gymma, känd för Bickan lök på guldtuben, Hellkiss.com. What the fuck. Mare kingen, är det bra eller? Bickan, du är Bickan, kingen du alltså. Ja men hur mår du idag då? Ja men det är bra alltså, det är kingen, jag har tränat idag. Hur går YouTube-karriären? Vänta. Din lilla jävel. Fucking kör vi! Sampe, vad håller du på med? Sampe! Det är en hård jävla Nocco! Vad gör du Sampe? Sampe! Vad händer? Sampe! Det var en Nocco, vad gjorde du Sampe? Jag fick den! Jag fick Nocco! Det är ingen allpsyk. Sampe, vad gör du? Eller? Sampe. Sampe. Åh nej. Allpsyk! Som vi kan se här så är Sampe lite speciell. Han gör allting på sitt lilla egna vis. Hey. Men Sampe har någonting som inte alla andra har. Sampe har pickan. Åh nej, vad gör han? Nej! What the fuck? Sampe, du tror inte det där lite mycket kanske? Oh nej, det är nog inget problem. Du vet, jag känner... Sampe? Oh nej, vad händer? Vad händer? Sampe, vad händer? Sampe! Sampe! Fan! Nu råkar vi se något väldigt oväntat här. På grund av den stora mängd Nocco som Sampe V2 konsumerar så har han nu råkat få en hjärtattack. Vi här ska göra allt för att försöka rädda honom i tid så att inte Sampe dör. Fan, Sampe! Sampe! Jag ska rädda dig! Nej. Jag har en Nocco här! Kingen! Kingen! Jag har en Nocco här! What the fuck? Kingen!
King. Vad som hände? Jag tror jag räddade dig. Du fick inte från då? Tror du fick en hjärtattack eller någonting? Nej, Sampe. Jag får inga hjärtattack i Sampe. Hoj på. King Chris. Ja, okej. Nu drar jag hem. Vi hörs. Ja, hej då. Hej då. Gang. Okej, guys, nu kör vi. Vi kör lite CS här, vi ska få lite nasty one times mannen. Kingen! Vänta. Kingen! Vapen. Är det bara jag som lägger märke till att han heter hellcase.com? Så, kolla, hans namn, det är Sampe V3hellcase.com. Trippel headshot, Kingen, kolla, asså. Alla ska ut. Kan vi ta sista snubben? Tror att vi kan göra det? Vänta, kolla stream, chat. Kom igen, streamen, chatten. Vänta. Oh my god. Tja, mitt namn är Sampe, V2, ni vet mig, gra, king är du, bickan. Sibuya, nu ska vi öppna en Sibuya. Case på Hellcase. Ska han säga Sibuya, massa Sibuya, vänta. Sibuya, nu ska vi öppna Sibuya. En case på Hellcase här, och nu kör vi. Alltså, det är inte mycket mer att säga Diamond Case, nu kör vi. Diamond Case. Nej, vänta. Oh my god, vi fick den. Oh, vi fick den bästa. Kolla, vi fick den. Mannen, kingen. Kingen, det här är celebration, good times liksom. Alltså ge mig Nocco, mannen, ge mig Nocco, det här är celebration, alltså vilken Sampe, Noccon är slut. Vad sa du, kingen, det är klart att det finns Nocco. Det finns ingen kvar, du har druckit upp allt. Är du säker att det inte finns någon liten Nocco någonstans? Nej, alltså du drack upp allting när vi var ute och tränade. Kylskåpet då? Ja, vi kan gå och kolla. Vad är det här? Har du köpt fucking Fanta? Ja. Det är en jävla Nocco. Alltså jag är ledsen, du har druckit för mycket Nocco, Sampe. Åh nej. Nej. Det är ju fucking Nocco, va? Sampe. Det gör inget. Du kan bara köpa mig imorgon. Det är lugnt. Men du förstår inte. Min mamma har fucking lockat min bickakort, alltså. Va? Oh my god. Den sista Noccon jag har. Den är tom, vad fan. Bara gå härifrån. Nej. Så det här var allt för den här videon. Ifall ni gillar, kom ihåg att klicka på gilla-knappen liksom, bara dela den till Sampe så han ser den, så jag tjänar pengar, mannen. Nej, min fucking broder. Jag lägger en sub på dig, min broder. Vi lägger en like också. Och vi lägger en kommentar. Kungen, alltså. Den här var bra. Den var riktigt rolig. Det var en parodi av mig då. Och den var riktigt, alltså, grejen. De här grejerna stämmer in. Det är det som är sjukt. Jag är inte lika mycket Nocco-beroende längre. Jag dricker inte bara Nocco. Men jag var fan det för typ någon månad sedan. Och jag har varit det typ ett halvår. Den här bilden. Kan jag säga, jag söker så här på mitt egna namn. Och så kollar vi så här. Så tar vi den här månaden. Och då ser jag så här vad folk har lagt upp för videos i mitt namn, det jag vet ni om. Och så kollar vi liksom. Då kollar vi vad det finns för någonting. Åh nej, Sampe V2 District, vad är det för någonting? Nej, vad söt. Vad gulliga ni, what the fuck. Jaha. Nej. Vad ska jag göra denna fina dag då? Åh nej. Sampe V2. Vad har du gett dig in på, Sampe? Jag har ingen aning. Nu är det Rose. Oh my god. Sampe V2, vad har du gett dig in på? Du har sagt att folk ska rosa dig, men nu ger jag mig in i rostkriget
Och förlåt om jag är lite för sen, för att du tyckte en rose var rolig. Och nu är det krig, så du Sampe, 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 Sampe vet. Och du är CSGO-spelare, men du gör reklam för lampor och sängar. Men jag tycker du borde istället göra en parodi på CSGO, för att det borde heta PSGO. Alltså där, what the fuck är det jag kollar på? What the fuck, bror, vad är det? Sampe, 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 V2, du borde ha tuggummi V2. Du borde ha tuggummi V2, sa du precis. Yeah boy! Det är roligt, tänk, han springer inte till området med min kamera så här och springer ut och skriker. Det lär väl gå någon annan på gatan där, typ. Det lär ju bo någon där runt om och typ så här, har något fönster öppet. Och de bara kutt genom fönstret, springer en liten kille och skriker Sampe V2, borde ha tuggummi och... Du borde ha tuggummi V2! De måste ju undra alltså. Välkomna till en ny video. Idag så spelar jag Minecraft. Och så du sedan spelar Minecraft. Okej, det här, alltså jag singer av det där, alltså bro, det här var det mest random jag sett. Alltså här har vi också en distrack på mig. Eller ja, här är en riktig distrack. Det där vet du fan om det var en distrack eller vad fan det var. Här har jag kollat 24 sekunder. Men vi tar den från början och så kollar vi mer. Fan, nu, ja nu kör vi. Det här, ja okej. Tja Sampe, din kanal är bäst. Vill vara ett tack. Hoppas du tar med det här i din video. King är du. Du langar upp en bicka och jag langar upp en stol och min ficka det sådana. Din kropp är skott och stick tillbaka till ditt jävla råthål. Jag bodybaggar dig, slaktar dig från toppen. Jag släpp sista droppen, nu gör jag dig proppen. Du är en sellout, en deadout. Du är bara fellout. Du tror du är så jävla li... Rippa där, jag bara rippa där, jag håller den i slån jag i en pit. Om några dagar detta hytte heter en sick så bara stick. Morgon ner till sol, detta är ett hot, jag har inget emot. Du dricker Nocco, ey. Nu går vi Locco. Du dricker Nocco, ey. Jag häller vatten, jag skjuter av dig hatten, oj det blir grundvatten. Du blir ostabil, jag bara killar dig. Jag grillar dig och alla dina tjejer gillar mig. Jag har instakill. Du är bäst på YouTube, sluta aldrig med YouTube, du är bäst. Va? Är inte en diss track? Du är bäst att säga spelare, sluta aldrig, du är fan King Kong. Ja, det här bara på skoj. Nej. Den äckliga personen jag säljer dig på auktion kostar minus 1 biljon. Du borde gå på auktion, du är fan sämre än Guds tron. Samt att grinda dig som brampen, du får vara för dampen, du blir så för drar. Alltså jag vet inte vad taskig, men jag har ingenting av vad han säger typ här. Kan hon översätta? Okej, ska jag bara, nej förlåt. What the fuck, vad säger han? Vad säger han härifrån och, ja, hit, vänta. Alltså är det någon som är på riktigt? Jag har, alltså jag skojar inte, jag hör inte. Samt att grinda dig som brampen, du får vara för dampen, du blir så för drar. Kampen backar som du käkat flugsvampen. Flugsvampen, det var ändå jag hörde det. Du får en like av mig ändå och du får en sub av för att fan du är king ändå. Du har lagt ner tid på det här och jag tycker det är nice liksom ändå. Men Sampe, du vill se att du svarar på det här. Oh my fucking god, så jävla bra, ey. Nice alltså, nice. What the fuck man. Fan, det är kul att kolla på distrack på sig själv. Det är faktiskt kul, det är kul. Men det känns såhär som att alla distrack, de innehåller samma saker om mig. Det är såhär, Nocco, sellout och bickan typ. Jag vet inte alltså, vad fan, jag hittar på något bättre eller vadå? Eller okej, okay, ja, det är väl klart, det är de där tre grejerna jag typ såhär gör mest typ. Jag känner, fan, gör något nice liksom så ni såhär sticker ut lite extra. För om ni ska distrack, alltså ni får göra det, självklart. De här alla typ nu är likadana ungefär. Det handlar liksom att jag är... Om att jag är king och du vet såhär. Bickan dig alltså. Jag har ingen bickan. Skaka burk. Tjena. Skäller ut YouTube, what the fuck? Hej och välkomna. Nu ska Charlie skälla ut YouTube här. Så här gjorde han. De har gjort så att vår video var för lång. Den var bara 24 minuter. Det är YouTube allvarligaste, sämsta, allvarligaste. Och YouTube, ni måste fixa det här nu. Look at this. Nu ber jag ursäkt för det. Jag har inte hjälp.
Jag tror inte många såg det. Jag tillbaka videon! Alltså, kolla här! Jag tror fortfarande inte många såg det där alls vad det stod, men okej. Okay. Och jag får en viss hur! Man, det är så man kan ha längder i! För det finns ju de som har 260 timmars långa videos! Och de kan ha dem, men vi kan inte ens ha 24 minuter lång video! Då borde väl de... För ni har för lite subs! Fan vad nice talk. Det var nog allt för den videon, hoppas ni tycker den. Om ni gör det, glöm inte att lämna en like och prenumerera på kanalen om ni är nya. Brilla grider på och där är de på. What up going on, hey, okay, okay. Glöm inte att följa mig på Instagram, jag heter Sampe. Vet vad det är, in och like lite bilder, kommentera ching chong, pling plong, och jag blir jävligt glad. Vad händer? Se fet gärna när vi gör videos också. Och så får ni så här skriva såhär Sampe V2 i titeln, eller bara typ hashtag eller vad som helst. För då kommer jag hitta dem när jag söker på Sampe V2 där. Och det blir nice, det blir lättare för mig att hitta videos. Alltså som är skickade till mig liksom, förstår du vad jag menar? Ni kan tweeta mig också, massa grejer. Sampe V2 på Twitter, King Kong. Vad händer, good folk? Ni har fett fucking bra, så hörs vi i nästa video. Peace out!